som bygger inn i det fire blått, nummer 8, Johan Johannessen. Nummer 3, Helga Nordendahl. Nummer 2, Solskjær Henriksen. Nummer 4, Petra S. Hansen. Nummer 6, Elsa S. Nilsen. Nummer 8, Anna S. Hansen. Libro nummer 13, Barbara Olsen. Den begynner for Jøyfer, nummer 8, Lisa J. Nikolsen. Nummer 6, Eirik E. Hansen. Nummer 3, Gudrun L. Johansen. Nummer 8, Solveig Mørk Poulsen. Nummer 12, Ranva Dam. Nummer 18, Elsa Samuelsen. Libro nummer 11, Maria Hammer Vasslas. Den som gått Elisabeth S. Rasmussen og henne kajakker Ragnar og Haraldsson. Ragnar Haraldsson, henne Johan Triss. Så fyra vi lust at börja fyra FM-finalerna mellan KIF og Drott för löten. Drottor som är lige av första plats i jotten allt kappingar och KIF som är så andra plats och är vi rätt att spela finalen nästa. Det blir KIF vi ska börja i finalerna. Så tror jag att Gudrun Johansen är färdig och vann backlinjen. Så jag ser det är igång för en löte. Så brukslar domaren och så är vi färdig igång. Gudrun Johansen servar. Jag hittar Nordendahl men där blir det brukslar på ena vägen för dubbelsläge i Drottor halvene. Det har sig KIF tekur första steget 1-0. Efter Gudrun Johansen. Jag sliger. Anna Hansen. Jan till 1-1 för Drott. Han har haft ordet gjøre her senest. Han var jo eisen malverge til føreska kvinnelandslinjen og i fotballte. Stå ser det vel her. Spalte forrige året. Nå spiller hun så en FN-finale og i flåballte. Ega Drottor. Og det legger seg 8-2-1. Ser han. Elsa Nilsen ute i slærer, men Svashijan fer i nete 3-1 til KIF. Og at det blir da Lisa Niklasen. Vi skal serva for KIF. Fin serva for henne. Han måtte ikke ha Barbara Poulsen. Lyper innom Drotte. KIF är mission i Karolina och time moment ända så vi att få sent att Ruben Backersläge men här är som det mission. Och det är som så isen i Drottor halvne och den har inte mycket väl. Så bort charm Elsa Nilsen och Fatta Hasson och så 4-1 till KIF. Och efter Lisa Niklasen server shutdown. Och Nordendahl för handen igång. Väl sliger. Väl Elsa Samuelsen. Drottor finner det gå av början. 8-5-1. Lisa Niklasen efter. Ser vad väl gör han. Och han måste kan inte gå. Men det är fortsatt att Tristan i golven. KIF spelar inte alltid där skulle just här. Sen är det Drottor som tackar för det. Mikrofonen 2-5. Johan Johannessen. Jag ser vad. Det gör sig väl om vi är snedkanten för bollen i golvet. 3-5.
Johan Johansen serverator. Efter en full server för henne. Och Johansson hevar her. Så kommer Sleje från Erik Hansen. Domaren Buxlar säger KF för att stiga. Och eftersom det är en medfiler från drottet halvt igen. Och Idrak. För drottet, nej, KF 8-3 mot nu 6-3. Elsa Samuelsen server för KF. Hansen slår handan. Drottet strøyes da fra fædre ballen. Det gjør det så, fra Niro. Helga Nordendal. Ja, der er jo først fædre som ballen der. 4-6. Da er Helga Nordendal og skal serve for drott. Og serve, og Lisa Niklasen för småtök och handan. Så är bara ett steg månad. 5-6. KF 8-1. Och serva från Helge Nordendal. Och så tjockar ner över 1-3 här. Och så Eisen går ut. Det är första KF. Och är blocker för det. Först till denna drotterhållande. Och väl spakt här. Aldrig nummer 3, Soldier Henriksen, og styrer ballen fram i blokken. Så Jaunleiker 6-6. Det er drottor som er henne, Trivelig av Veslo av 5-1. Nu er altså Jaunleiker. Ja, så, KF. Det er mållegget 3 her. Og jeg slikker rettelig Atalia, men det får også slia veldig rom. Anna, en god smasje, men Eisen er vel tidlig mot den. Ja, liker innan til KF. Og atter drottor. Nu er det 8, fra 1-5 til 6-6. Og vi hettat her som vi kommer å sutte til, så vi vet det er en veldig spennende finale. Helga Nordendal serverator. Ja, slier, men Eisen er vel mot tidlig av drottet. Og at vi er oppe og blokka smashen fra Solei Poulsen. Godt verjespill fra drottet at egentlig er en av styrsten til KIF. Det har spilt Solei og Mine. Godum Solei, men hessa for der 4. Du kan flere spille fra drottet. Der tenker mot de øtlende løtene. Og Anna Hansen. Og slår gulvet. 6 til drott. Kommer atter fra 1-5. Og nu er det 6. KF Beiron timeout. Og her skiljer vi vel. Det var rekket oss om. Efter sista dagen som heter så var det 6-0. Så kommer linjen av Atlanter. Altså 6 til drott. Helga Nordendal og Sentlekker. Føyner server i Brom. Og så kommer ned 1-3 her. Det ser så ut. Det er smashet av Eivind Hansen. Men Eisen er mot tidlig i drotterholden. Der tenker man de øtlende løtene. Esa for et næsta så tja KF Ranvadam. Til Shea Nucho. Ranva server. Og så utla for å lengt, og det gjør han. Så drotter 8, Tutsjo Shea. Det blir nummer 6, Elsa Nilsen, og vi får server. God server for Elsa. Og så mye gå, ja, der fanns ikke fædre av noen. Måttøkken til Ramadam for
Då skårar när Drotter åtta vi 4. 11 tjej. Alltså går serva från Elsa Nilsen. Det kommer så KF, Eirit, slår han bollen. Anna Hansen. I den bollen slår han nästan. KF är färdig honom. Ramadan slår han den. Och så är det så Soldier Henriksen slår bollen i golvet. Domaren har vuxlat i vad bollen får ut till KF och täcker Stie 8-11. Så det Eirit Hansen. Då ser vi. Anna Hansen för loppan för Watchnon. Då Lisa Niklasen slår han för ut. 12-8 till Drott. Då vi rätt att det Soldier Henriksen ska serva för Drott. Vi tar den ner någon och tror sig det Romato Drotter men så är det KF. Jag stiger av Eirit Hansen. Anna Hansen. Han får ut. Nuccio 12. Drotter och 8 vid 3 mål. Det är det Solveig Paulsen. Server. Och att smashe för Eirit Hansen för en nete. 13-20 till Drott. Petra Hansen server. Så gör Lisa Niklasen. Och här så bollen för ut. Drotter till Stia 3. 14-20. Där Petra Hansen, det ska se va. Kötte ja. Och en affär är värjan till Drott i här och ska vara 15-20 till Drott. KF gör en urskiftning, god för Lisa Niklasen, in kommer Elisabeth Olsen. Petra Hansen, sen vi klarar serva för Drott. Kommer det? Lasa smasher för i nete från Elisabeth Olsen. Drotter tycker en XD 16 Nuccio. Så blir Ragnar i Haraldsdovo, vänjar in KF om timeout. Linja vattlet natter, alltså Drotter. Då tar vi Tjejstion, 16-20 i det första sättet. Petra Hansen server. Ramadan. Drotter färd var det mesta i lötna. Eisen Hesson. Ja, så för och längt. Vi har inte han tagit några block av en och nej, så de har nu Seichan Nuccio till Drott. Nu fullt hammar alltid lyssna om löten mot Brasil.
Elisabeth Olsen är blocka här. Så det liper in till Dr. Barbara Paulsen för att rum, men ja, han är inne. Han lät han färra, men han är inne. Och Achan Nuccio till drott. Har Jeffrey med en utskiftning. Kommer John Hevar in, Gordon Paulsen för ut och Heidi Jakobsen kommer in. Ut nummer 6, Gordon and Johansson. In nummer 3, Heidi Jakobsen. Petra Hansen, hon kan hålla fram i reserva, det gör nu. Och en superserv från henne. Maria Hammer-Matras, Liseberg, KF fighter sin i rätt men färg inte fällt honom. Nuccio till drott. Det blir ena råande här, alltså. Var det 18-4-1-5, men sedan tog det fullkomligt giver. Och drottor stagnerar välja, det så gör det. Det är i nätet och det är ut. Det är Lyte som rycker, så att han rejer i lötene. Och samståndes det bara en verleidje att ta i smashen i area all right. Så det också Julia raskar i att drotterhållning att ta emot den. Det är att styras där KF-spelare nu. Och en tekniska feiler, dubbelslä i KF för 21 Nuccio till drott. Men det har vantat att så stor mål skulle det vara i löpande sätt i det, men okej, det är inte nytt än. Det stämmer inte till KF, men drottor är flickvand i löpande. Tar det Sigbjörn Staffel kommer in för Edith Hansen. Elisabeth Olsen, och i nätet. Det är i nätet. Och det är ju de linjerna i löpande till KF. Jag ska ha inte ansats här. Sparska baskor så snart. Inte så hårt för att domaren lägger några gryta, men de får vita för att domaren att han sätter. 22 Nuccio till drott. Efter en god serva för Petra Hansen. Jag är lag och så Lancho. Nekva server hon sett då. Jag står redan nu. Här kommer drottor efter. Helga Nordendal och en match till drott. 23 Nuccio. Peter ger köttet och sjålandet där. Ruja när Biltru i löten med drotterspelare. Eisen i häsen får där färdra. Det är inte näka färre gulv i lötene. De sitter om Rannat Am kan klara det. Här gör de. Så Sverige i KF efter ett tilltrångt steg längst sedan där har vunnit ändå. Tuccio 23. Nordendal. Sverige i blocken och i galva. Han har riktigt få sett bollen ner till drott där Jota 24-20. Det blir Anna Hansen, stärker servare och ska vi avgöra där i Cameron. Center en kanonkula där och avgöra 25-20 till drott och troligt att det skulle vara så stor mål att det har varit anges med rakna vi. Och självande eisen til avverta og i her som sett noen at trygt et lag KF at skifte fra början var det her som forrige sted var 8-5-1 og så brøt det sett fullkomlige drottervinda 25-20.
Så för jag vet klart att börja efter för löte Drotter 8-1-0 vunn första setet så synjande 25-12. Det kan söka om KF kan svära att det här. Och tar vi nummer 5, Petra Hansen, servar ser väl i första setet. Som ska se dock en gång till. Så hon till Reier. Kommer servarna. Då servar att resa för. Jag kan se att KF gör här. Det är inte så väl ett mål upp, men helt inte. Så det var lättna i våra Drotterholmene. Michelin gång först skulle ta handabollen, så Drotter lägger sig 8-1-0. Mycket bara en tjata mot Koron Johansen för att serva. Det kommer Drotter. Och att vi bruksla. Dubbelslä i våra Drotterholmene. 2-0 till KF. Jag känner så överna från första setet så det är inte nerva Drott. Selanek, det var 18 för 1-5 och vunnit 25-20. Anna Hansen. Välslige, ser det välslige av Anna Hansen. 1-2. Och hon får Amanda serva. Kommer serverne och hon får längt. 3-1 till Drott. Nummer 1, Lisa Niklasen servar för KF. Välslige här av Elsa Nilsen. Och man i hatten vid någon. Nickar Stovan 2-3. Johan Johannesen ställer klara serva. Och serva för henne. Välslige. Nummer 6, Eirit Hansen till 4-2. Det är Iris Kirske. Just det där serva. Vilka Nordendal. Och slår med golvet. Axtiamone 3-4. KF 8-1. Helga Nordendal server. KF. Och blockar. Elsa Nilsen vill blocka, men där handlar Louis Bolton. Så det KF. Sonny Paulsen och skall loppa på blocken, men det är ett man sitter för nedkanten och Nyra tror jag Galvetjörne 4-4. Helga Nordendal servar i serva väl i första set nu. Gammal damsläger. Jag tänker av Barbara Paulsen, ligger in och Drotte. Det är så Hilde i pröven. Maria Matras i kabbatten. I Haldi Hassenfer och i nedkanten och retur. 5-4 till KF. Ranvadam för servar. Första fyra man fick en god mottagare för Drotte och här börjar Rövsäger. Sex 4 till KF. Ranvadam servar. Och inte en god servar för henne. Vanlig servar, det kan han alls inte. Undermäta 5-6. Drotter vid serven nu. Elsa Nilsen. Eirit i Slannon. Eirit Hansen. Anna Hansen sländer i rum. Så KF.
Solly Paulsen. Ikke vunnet sånne kabaltar av mine. Helt få faktisk. Og nå til at hun plier å komme vi. Ja, som for ut. Jan Lager 6-6 her i Ørn og settet. Drotter 8-1-0 i setten. Vunnet første settet 25-touch. Elsa Nilsen server. God server fra henne. Oi, jeg som ballen dukker. Nekva Feron og så sløter han for akkurat på nedkampen, så dukker han i mot gulden og nesten omøvelig at fenges ned. Og server vel etter det seg for. Eirit Hansen vinner handen. Jan Lager, Shea. Og for det server. Eirit Hansen for det KF. Lisa Niklasen kommer opp her. Vinner stiger for KF. Så Kalfinger etter 8-6. Barbara teker imot det. Barbara Paulsen. Soldier Henriksen. Og Janar til 8-8. Soldier til Raja server. Så efter så vi att hon vill blocka. Solly Paulsen. Anna Hansen slår handen. Vi har tid mot det av Maria. Vad för spel för Drotti här som syrker för att här nu. Lägger sig 8-28. Soldier Henriksen, en av tredje. Madame til måte. Paulsen. Enda ball til Vekar og Etla. Jeg har alltid der kanten Lisa Niklasen kom opp her. Vekar har fullkomlig skarpt, så han får flere meter der backlinjene. 28 til drott. Soldier ble via serva. Solly Paulsen, heldig kjesa for. Det sterskere vei i spillet nå, her til, Drotter. Og vi har spalt det for Lise Niklasen. Ser Toma Flosse og styrer honom vid Finkla Spursland. Benkar Nocho Tucho. Solly Paulsen har serva. Anna Hansen slår handan. Og her Michelin ga Drottolinon, Angen teker han da bolten her. Så Jan Lager, Tucho. Solly Paulsen server. Bjalsli her. KF teker leisen etter, 11 Tucho. Petra Hansen server, hon server vel. Lisa Niklasen. Og Sinferi Nete. 12 toucher til drott. Petra server nok tett. Til Lisa Niklasen. Litt bollen i drott til holdene, ikke med Hansen og slår hardt. Jeg har alltid mot Jan Madam. Og vi gjør Eirik Hansen i slærende rom. Helga Nordendal. Og jeg har ikke bolten. 13 toucher til drott. KF blir om timeout.
står 12-13. Malin innatur, trottar åtta vid 3 stion, 13 toucho. Petra Hansen servar. Gå servar fra henne. Maria Matras tycker emot det. Lisa Niklasen, vi blocka. Trottar KF Karolina för trätt. Edith Hansen här. Jag kan ha en trottspelare av genom och så skulle där finns ju Petra här som en Michelin och Drotterholmen gör att KF tycker stiga 11-13. Det är alltså Drotter som är 8-1-0. De första sättet 25 toucho. Gurun Johansson servar. Helga Nordendal. Maria Matastik mot den. Lisa Niklasen kommer här. Och vinner Eisne stiger för KF. Så är bara 1 steg av målet. 12-13. Gurun Johansson kommer efter det. Anna Hansen. Det är Madame. Det här Katrin Böttman Tajer som så Anchen. Så Jan Lager 13-13. Och så är det Drotter och ber om timeout. Försöker Buskis kamera av i den första och så är A13. Jan Lager 13-13, Gurun Johansson och servar för KF. Jag bara tycker vi mot Barbara Paulsen. Lite med Anna Hansen. Gurun först för Rasenbotten. 14-13 till Drott. Anna Hansen servar. Och han får längt. Jan Lager efter 14-14. Lisa Niklasen servar. Lisa Nilsen i blocka. Drotter. Där KF. Edith Hansen. Vinner stiger 15-14 till KF. Spännande sätt vi tar här. KF 8-15-14. Drotter 8-1-0-17. Lisa Niklasen med serverne. Anna Hansen ständer. Ja så. Han får ut. Atter Jan Lager. 15-15. Edith Hansen. KF. Edith Hansen i blockan. Gott vei spel från KF. KF rör för Drottervarda. Så är det Drotter. Här blir Bruksla. 16-15 till KF. Dobbeltslag via Drotterhållene. Så är det Iris Kirske.
Hansen stand down väl i rum. Det tror på Lomstån. Solveig Poulsen. Ja, och ländar in i neten. Soldier Henriksen. Så KF tar rätta steg här. Det är Ötcha. Sejan 15 nu. Så där skulle svära efter Jonas Läkta ett sätt om. Att det hit så rutteliga. Touch och 25. Men här är det väl Iris Kirske. Andra mål kan ligga tatt av neten. Så bruksla domaren Toboslia en annan för i KF hållne Achan 15 till KF drottor några tekniska fel i lötnen. Vi ska skriva den shutout och släppa sig varje sätt. Det är här. Och alltså en ganska för ut av vid inte men det vill jag så tagga. Anna Hansen slänger den. Ja så. Linus Strujas finns nu i stinon. Ja, Ivtrak. Ja. Goron Johansson här var någon KF. 16 matcher, 2 stjärnor KF av 2 mål. Helga Nordendal, vi sände några Ordas kanonkulor i Ronetti och i första sättet. Serva i Växtkusten gav allt där. Ja, man ser ju att det här. Efter en god serva för henne. Men det är alltid mot ja, Mario Matras. Liker någon tjej KF. Så kan Drotter röjnas här. Det är Elsa Nilsson i slära, men KF är färdra honom. Lisa Niklasen kvar i rum. Sen fer vi ned och det är nu 16 till KF. Det är helt ganska bra att det är rätt matchen, men han får ner till World. Nu 16 till KF. Ramadam ska serva. Nordendal stand on the room, så det KF. Solveig Poulsen. Det är inte ytterligare så bollarna som hon kan slå i droppen. Så här. Så vill jag spela ut av kanten. Och vill blocka, men han lever den. Det är Edith Hansen i centrum i rum. Soldier Henriksen, out i ända bollen. Sejan Nujcan. Ja, här var någon chans. Klockte. Petra Hansen i dropp. Så var det Elsa Nilsen, ser väl första sättet. Det är med goda serva. Så jag till Eko sen dockar. Nick Ferra och nästan. Tror på till KF att ta emot den. Anna Hansen. Han tycker att det är Lisa Niklasen. Och här där sjuas det. Så mycket näck nu bara ett steg munnen. Achan Nujcan. Och att Elsa Nilsen är att serva. Och lägger ett öjligt trösta KF i södern servon. Tre safer. Anna Hansen. Han var dam till väl mot den. Goron till Lisa Niklasen. Edith Hansen vill blocka. Maria Matras till väl mot den. Så var det Solveig Poulsen där, men det klarar att ta emot slämmen för henne. Anna Hansen. Out i ända bollen. Nujcan. Så är han lägger. Men att det är Drotter vi är 8-1-0 i setten. Elsa Nilsson ser att det väl. Kommer Anna Hansen. Så jag går and taker hända bollen. Solveig Poulsen slår handen. Det får det färd honom. Anna. Slår väl. Kasso. Lisa Niklasen. Där färd honom. Go Johansson sänder i rum. Soldier Henriksen. Väl arbetar där Ramadan. Färda bollen upp efter. Här är de. Not so happen. Soldier Henriksen om det är nedkanten för andra bollen i golvet. 20 till drott. Elsa Nilsen, hon är bra fram i att serva KFG med utskiftning, Inchim och Elisabeth Olsen för Edith Hansen.
KF finishing to nummer 6 Elisabeth Hansson into nummer 20 Elisabeth Olsen. Så kommer servan fra Elsa. Hesafer foran og lengt i anlegger 2020. Og Nevsom. Ikke så lekva Ira som alltid. Er til vanlig virkelig av beste serveren i hesten testen nå. Elsa Nissen. 2020. Og det er Elisabeth Olsen som just er kommet inn. Og vi skal ha med serveren. Og han måtte kan ikke gå, men det får han i rom. Og da skulle det KF kanskje avgjørst. Så det kanskje kunne gjøre det her. Solveig. Så det drotter. Anna Hansen. Alltid ikke måte Lisa Niklasen. Og så kiksar Hevensen til Torun Johansen. Til dobbeltslag. Vi kjøler Hevensen. Drotter lekser 8 efter 21-20. Nå skifter inn Torun Johansen for ut. Og kommer Heidi Jakobsen. KF finishing to nummer 6 Torun eller Johansen into nummer 3 Heidi Jakobsen. Soldier Henriksen gjør sin dreier av serven. Gå serva fra henne. Lisa Niklasen. Det er en av truslene fra Viblatsen, men han kommer i rett til KF-holdene. Buksa damaren. Dobbeltslag, en annen fyr fra KF. Dyrer tekniske feiler i løtene. Drotter 8 22-20. Og Ragnar i Herald stå og venner til KF blir om timeout. KF tager den out og stavang til 20-23. Så kommer linjen av til natter. Drotter 3 steg fra Ledjas 8-2-0 i setten. Det er 8-2-20. Her gjør han sett i 8-1-0 i setten. Soldier Henriksen for serva. Lisa Niklasen til smasher. Soldier Henriksen til måte. Det er Anna Hansen. Om jeg snutt av KF-lige, men det får fært av noen. At det er Lisa Niklasen her. Vi skylder slæ av i KF-lige, men det er ikke Anna så her. Maria Matras til måte. Lisa Niklasen kommer her. Lisa får fært slæ av, men han får ut. Han får ut. 23-20. Soldier Henriksen har servet en akkurat. De server fra henne. Jeg synes ikke om Drotter kan vinne seg settbaltar her. Det her der. 24-20. Anna Hansen spør opp i her. Fyra settbaltar til Drott. 24-20. Utskifting tja KF for Almadam kommer ut. En kommer Tortis Sigurdbjørnstedt. Almadam into nummer 5 Tortis Sigurdbjørnstedt. Så server Soldier Henriksen. Gå server fra henne. Få det fætast ned i vest. Det gjør jeg der. Så sikker fætast ved det sørste og jeg har sett noen. Hei, jeg vil blokke over. Så kan KF rennes her. Solly Paulsen, hon vill blocka och han lever den. Han kommer iver till KF-hållena. Det är styrest olja väl. Det är Drotte. Lisa Niklasen kommer her. Hon vill resten blocka. Drotte i KF 1-3. Så kan Drotte rennas her. Här var vi till Anna Hansen. Vi har alltid måte av Elisabeth Olsen. Lisa Niklasen kommer her. Hon vill blocka. Bulten blir ut. KF vinner detta stiget. 21-24. Drotter. Og tar vinnande bollen. 25-21.
Anna Hansen är körda. 2-0 till Drott. Rotten vann andra sättet på 21 år. 1-0 till Drott. Så færer vi i gang dator. Drotter altså 8-2-0 i setton. 25-20 og 25-21 har det vunnet første og andre settet. Her færer vi i gang dator til KIF i server. Dobbeltslag fra Drotte. KIF Leksiata. Fra Leksiata og det i første og øvrigt settet har det vunnet den første balten. Og nästa om minst rätt. Här blir alltså Heidi Jakobsen ska serva. Och då servar Ekman alls inte. Det är 1-1. Så servar Anna Hansen för Drott. Och jag kickar där till KIF. Dobbeltslag, då ser man kvar tekniska fel här till vår Brasilien. Svårt där runt KIF. Där kommer spela ser gott
fotbollsspel, men det har vi ett äntligen gåvar från Diamond. Vi sitter efter här. Det ströjas och näck från parsten av spelen och Jassar. Och vi står att det är inte bara att ta mot serven från Anna Hansen, men servar väl. Trotter 8-3-1. Ramadan kommer här. Kan Nordendal. Det är blockat. 3-2. 2-3. Trotter 8-1. Lisa Niklasen servar. Barbara Paulsen lyfter han upp till 6-aren. Elsa Nilsen. Elisabeth Olsen är med att trycka handen i rum. Räkar Blatchen och bollen förut och så Jan Lager 3-3. Lisa Niklasen med serven där. Barbara Paulsen för Edgertlia. Måltryck i handabollen. 4-3 till KF. Ramadan. Och man vinner den stiv, väntar på färdra honom. Petra Hansen är sin i rum. Iris Kirske. Och så Atle Drotter. Och väl sli här. Ja, Elsa Nilsen. Jaunar. 4-4. Johan Johannesson vid servene. Ramadan här. Väl sli. Drotter i KF 8-5-4. Iris Kirske jag servar. Gå serva framme. Elsa Nilsen vid slangen där. Richard KF. Elisabeth Olsen slår harsh, men är blocka. KF var den ena för träet efter Elisabeth Olsen. Så Drotter. Elsa Nilsen blockar Esne. Och allt som börjar hälsar inne. Det gör han. Och leder färra vanar att han fyller ut, men han täcker 9 Sojlinna 6-4 till KF. Iris Kirske servar. Och att det är blockaren till KF här ska vara 6-4. Servanta Iris Ferineta, så är 5-6. Helga Nordendal ska serva. Och serva från Helga. Så på ett steg månad, 6-6. Det får svärdra som bollen är. Tjej i stövan nu. Och Drotter Sean till 8 vi. 2 mån sätter hon emot Onkon. Helga Nordendal servar. Det är en super tjej för Helga. Servar fantastiska väl. I som det snart. Och Ragnar Herstad och Vanjeric har KF blir en out. Så finns det mål 4-5 står det. 8.
Så klart att börja efter. Helga Gerse till Reira serva för ett drott. Det är 8-8 tjej. Och det är 8-2-0 i set då. Att det servar någon väl. Nu kommer KF. Ramadan för henne i rum i en backersläge. Så är det drottor. Och det är Soldier Henriksen. Öcher om lastla till Mucho tjej. Helga Nordendal server. Elisabeth Olsen. Så drottor. Alls Mashicha Elsa Nilsson för Unete. Axel Amone 8-9. Ramadan server för KF. Och för Unete. Smasher från Ramadan. 28 till trott. Så servar Elsa Nilsson. Och servar från henne. Anna Hansen. Stenhardt. Och så. Efter Anna Hansen här. Ja, mot inte. Drotter en över träd. Och här så för golvet. Och det är Petra Hansen, Hevaren Tjadamon. Så vi hade snöjt i KF-lige via Kaja annan bulten i Brom. Men att Hevaren till en villäggare. Utskiftning av KF-lige innan. Inte mor Tardus Sigbjörnsdötter ut för Galvadan. KF-lige upp till nummer 12, Ramadan. Och inte nummer 5, Tardus Sigbjörnsdötter. Elsa Nilsson har servat för drott. Alltså för att längta för ut. Mucho Etlovo. Och tar vi Elisabeth Olsen ska serva för drott. Nej, KF. Varsågod. Anna Hansen här. Lisa Niklasen, en drotter från Fädranen. Och här så får ut. Här så får ut. Smasher från Solly Paulsen för ut. 12-0 till drott. Det var Final Cosmot en 6 här. Och så tycker det ska bli 3-0. Jag har vunnit. Det är först sett med 25 touch det första. Och det står mål så 25-21. Det är 8-12. Soldier Henriksen i reserva. Och väl placerar här av Solly Paulsen. Vi finkar slannan. Touch och 12. Drotter till utskiftning ut för Johan Johannesen. En kommer Betty A. Ellingsgård. Drotter till utskiftning ut för nummer 1, Johan Johannesen. In till nummer 6, Betty A. Ellingsgård. Solly Paulsen. Lisa Nilsson slår hantarna för ut. Så Bastian Mone. KF 1, Drotter 12. Solly Paulsen och servator. Jasli av Anna Hansen. Och till 13-1 till drott. Det är så Petra Hansen i server. Och där får Färdran ju. Så drotter röna sig. Mycket spelare kommer in. Betty A. Ellingsgård slår hantan. Lisa Niklasen från nivån. Drotter går röna sig efter. Där var det Helga Nordendal slära. Nu vinner han. 14-1 till drott. Jag måste säga att väl heva här. Petra Hansen server. Lisa Niklasen.
Ja, sen för ut. Nej, jag tar sig att han har rakt i blotchen till KF av en, men inte han gjort det, men jag vet att de är ganska bättre rätt och Sandjord för en bättre fyra. Lycka mycket. KF teker att stiga, 12-14. Lisa Niklasen server. Helga Nordendal. Slän i blotchen och ut, 15-12 till drott. Anna Hansen server. Och för länk. för allt och längt. Smash från Tortus Sigurdsdottir och så blir KF en timeout. KF får till starten av allt och så har vi 6 här. Till drott, Anna Hansen server. Och där får inte mottagna. Där får inte mottagna. 16-12 till drott. Allt bänder då att här får jag vinna förra FM-finalerna. Men det är dock inte sälja några någon Leo. Terjata 2-0 och Terjata 16-12 i 3 sättet. Anna Hansen server. Tortus Sigurdsdottir för andra ballen. Men det kommer inte slå. Här kommer inte smash från KF, men det kommer det från drotten. Vi ser ut att det här. Anka Nordendal. Vi blockar. Något vägspel från Iris Kirske och Tortus Sigurdsdottir. Från andra ballen i rummater. 13-16. Lisa Niklasen server. Hansen. Elisabeth Olsen. Vi kör med en retur i Brattra KF-hållna. Bra spalt till Helga Nordendal. Men först stort smash någon. Och Nira sig sjåvande. Några stig av henne. Hej. Som alla högre söjer pura öppna här. Så det är bara trist i månaden. 14-16. Där blir det Lisa Niklasen vi ska säga. Och så ända bollen ut. Det är Ellingskort. Sejan 15 till trott. Lisa Niklasen server här. Och KF tycker att det är rätt. Jag ser inte om det här spelet skulle grävas in i att det är i distan. Det är väldigt gott för finalen. Drottor blir om timeout. Vänjaren Elisabeth Rasmussen blir om timeout. Dr. Vignalo, så Sejan 16. Sejan 16 till drott. KF server. Lisa Niklasen. Anna Hansen. Elisabeth Olsen vill blocka. KF kan renna efter.
Som blocker för här. Så det KF. Elisabeth Olsen. En tryck på bollen här. Anna Hansen. Man vinner men väl arbetat här. Ja. Han det är ligger med det. Det har det Sigrid Snatter. Men så fixar han smash John Jarsson till vara. Hanna. Drotter Öcher 18-16. Det är Betty A. Ellingsgård, vi ska se vad. Halda för ut. Här gör han. Alicia och KF-linon. Seichan och Achan. Ett spännande trea set här. Det är Iris Kirske, vi ska se vad. Det gör väl. Anna Hansen stänger han. Och över det, Jan Lager. Achan och Achan. Iris Kirske ända för trätt, och så va. Anna Hansen. Där han alltid går till Eran. Han får själva backlinjerna. Nöjchan Achan. Helga Nordendal som vill serva väl. Just det som ska serva nu. KF är svärdra honom. 20 Achan till drott. Eiri Hansen kommer in för Lisa Niklasen. KF kommer in och Lisa Niklasen. 6 Erik E. Hansen. Så klart till Helge Nordendal att serva. Att han går serva för henne. För att drotta färd på hästen var aldrig att det gör det. Helge Nordendal för henne i rum. Solveig Paulsen vid blocken. Den har haft rättliga fäder av henne. Och så får bollen i nätet. 21 Achan till drott. KF är när utskiftning kan säga att Ranvadam in 4 Tordes Sigurbjörnsdotter. KF kommer in och nummer 5 Tordes Sigurbjörnsdotter. In nummer 12 Ranvadam. Helga Nordendal. Ser man ut just då en 21 Achan till drott som kan vinna distan om det vinner det sätt här. Ranvadam slår han och in nätet. 22 Achan drott. Ja, man bara säga att det är bara inte riktigt att KF för det. Alls skiftet där här bara. Gorun Johansen kommer in för nummer 3, Heidi Jakobsen. Nummer 3, Heidi Jakobsen. Och nummer 6, Gorun eller Johansen. Helga Nordendal servar. Elisabeth Olsen slår han. Barbara Paulsen i golven och förfärdrar honom. Rasliger och Elsa Nilsen. Bolten kommer i tur. Akkur Elsa. Akkur blocka. KF kan röjna henne för träd. Anna Hansen. Och där vinnas här ett stig. Ett träd. 23 Achan. Ett stig från att ha match. Sett och matchbattar. Och så som Helga har servat här till listan så kan det väl hända nu. Det kommer serva för henne. Det är alltid inte mot Jesper. Solveig Paulsen och blocka. 24 Achan till drott. Så nu har vi 6 set och matchbattar och skåren chatta man. Reisa sig upp. Klappa. Helga Nordendal servar och han förnätte. Nu Jan 24. Den sjåvande drotter flere möjligheter att säga att avgöra det här. Ranvadam ska säga varför KF. Det är så, de ser ut drotter avgör det här. Det är Elsa Nilsen. Blockar över överut. Drotter vinner pura grejt. Fyra finalerna 3-0 och sjåvande stor glädje av vinnande linan här. 8
Størvis Havastek vil jeg si, vinner der 3-0 av KF. Ikke jeg vant at jeg får vinne så greit. Første stedet vinner der 25-20, siden 25-21 og så 25 Nøytjan, så nekv at gjøre her til KF og den 17. finalene som vi rør leierdagen. Line tackar för testen och det blir alltså leierdagen. Tack ska vi se det är en av mansfinalen var tredje. Vi kunde säga att det är SOI Eisne vann mansfinalen 3-0, 25-20, 25-22. Och igen tackar slut här 3-0 till Drott. 25-20, 25-21, 25-19. För att veta om vi kan få Orjo och spelare Kleiman.